gamla typ, tycker jag. Ja, inte tycker vi att han är vacker. Inte tycker jag att han är vacker, men han är originell. Jag vet inte om man kan stå på Volvo på bandet och montera på bakhjulet, tror jag inte. Det ville vara fatalt för mig om min datter hade kommit till en sån. I vilken frisyrsalong har han varit och klippt sig? Titta i spegeln, titta i spegeln. Alltså, grej på mig nu om en kalkon. Det är inget normalt beteende. Tycker han ser ut som en kalkon? Ja, men det har väl med det här med tubcam att göra. Det brukar man få höra när man går ut och folk är fulla i gasen. Så brukar man få höra någon som kucklar till där, kukiliku och grejer liksom. Det är bara skratta till. Det är en rätt rolig grej. Men hellre det än att se ut som ett rövhål i alla fall. Vi tycker det är snyggt och tufft. Det är en klädestil som alla andra. Vissa har kepsar, vissa har... Ja, vad de nu har. Vi har nitar. Ja, hej, hej! För mig är ju min livsstil det viktigaste. Alltså så. Men, för det är ju jag. Tappar jag den så har jag ju tappat mig själv. Jag tror han läser, studerar. Snickare kan han vara. Metallarbetare, han kan vara vad som helst. Förmodligen jobbar han på lagret på Lyns på Sköldunga torg. Och dricker 14 bärs på fridagarna. Han har inte riktigt jobb. Man brukar inte få några jobb när man ser det så. Jag är en vanlig lagerarbetare. Inget märkvärdigt överhuvudtaget. För musiken liksom. Det är, jag tycker det är bäst att spela och lyssna på musik. Allt som har musik jag tycker jag är skitkul. En klassisk musik kan vara rätt trevligt emellanåt faktiskt. Det är inte många som tror det, men det tycker jag faktiskt. Ja, jag tycker jag verkar nazist. Tendenser. Jag tror han såg på den där motorcykelsklubben. Som Alf Svensson sa vid något tillfälle. Prinskalle. Jag tror att han är väldigt enkelspårig. Samhället borde vara godare. Människorna borde vara godare. Ja, han har väl ett intresse, det är väl håret. Om Alf Svensson tycker samhället skulle vara godare så kan jag väl hålla med just den meningen. Men personligen så tycker jag både han och resten av de politikerna är bara en jävla massa röd här. Charlie! Ska vi se? Ja. Fyratiden, torsdag. Ja, för fan. Bra. Ja. Okej, lite diskret. Diskret, det står här. Det är jävligt skönt. Ja, det är kul. Ja, punken för mig är frihet. Lite rebell. Anarki. Liksom få göra vad man vill. Utan att någon ska bry sig som inte har med det att göra. Liksom. Jag tror på mig själv och på mina polare. Och typ, det är vad jag tror på. Jag tänker att han är farlig. Han ser arg ut. Han sitter klar ut. Jag vill kolla på honom.
Jo, jag skulle vara lite rädd. Vill gärna hävda sig eller visa sig. Synas. Och samtidigt är det ju vad man vill möta i mörkgränd kanske. Jag är rätt snäll. Det är bara det med nitarna kan väl säga lite. För vissa som inte är vana vid just nitar och allting sånt kan det väl se lite våldsamt ut. Så är ju inte fallet. Men det är bara konfrontera mig så får de ju reda på vad jag är för en person. Ja, jag tycker det är ju tråkigt att det är ett sånt rykte, va. Det är ju tråkigt. Har ni mer dit? Det handlar inte om dåligt självförtroende eller att vilja synas och här är jag, utan detta handlar om att här är jag, jag vill inte ha med dig att göra. Så det är det handlar om. Jag skiter i om inte en människa i världen hade sett mig liksom. Sådär.